Nu ska vi ladda papper i GP4000. In med rullen. Säkerställa att pappret är åt höger. Aktivera switchen och maskinen kommer nu själv känna av att vi har monterat en rulle och börja mata in pappret. Behöver inte nudda mediet med händerna och smutsa ner det eller liknande, utan den för in pappret själv. Redo. Sen har den ju en automatisk avkänning av typen av mediet också via en sensor som tittar på tidigare använd media och använder det som förval. Så den lär sig vad man har använt för media tidigare och lägger in papperstypen direkt. En väldigt små mediaavkänning. Nu har vi satt ett förval på det här. Behöver man inte göra, den kan direkt programmeras, men vi har en bekräftelse här. Så. Så enkelt är det att ladda papper.